Men tjejerna allesammans, och de här igen, och tänkte spela ett nytt spel som heter Hearthstone. Jag fick det, eller jag fick det inte, jag skaffade det på söndag. Snurr. Jag spelar Shaman. Det är riktigt, riktigt overpower. Ifall du vet hur du spelar din klass, nej. Thrall versus Anduin. The light shall bring victory for Doomhammer. Oh, nice. Den där är riktigt bra. Den i alla fall. Okej, det var så bra. Gold, nice. Jag gillar inte Murloc Raider. Jättebra om jag får. Jag började som här för 3 dagar sedan. Det här är riktigt. Kan jag få något low-cook, snälla? Yes! En tå! Vad underbart, jag älskar Shaman! För de kan inte få fram en tånt via deras sån här. De är jättebra, de har till exempel typ en spel där merch kan vara bra i vissa fall. Nej! Killen verkar inte gilla mig. Ready to ride! Taste my steel! Jag kommer spela typ 1 eller 2 matcher bara. Is someone injured? Okej, det där måste bort. Det måste alltid bort. Vart är det? Okej, jag kan samla en ton. Okej, jag hade inte så charge. Kan dock samma. Nej, jag vill nog samla en tånt. Tadingo! Då är jag lite försvar. Alltså, det där är så underbart, Totem. Så finns det ju buff som jag inte har än, som ger en tid. Eller jag har den. Som är helt sjuka. Vilket dumt drag! Vad dumt! Herregud! The frost wolves stand ready. Jag vill inte ha någon damage på den här. Den är jättebra. Vad är det? Windwalking cool. Det är ju fan. Nej! Nej! Okej, jag får ännu bättre kort. Okej, jag sparar på decoin och det här för att jag ska kunna behöva det sen. Jag ska skjuta en sten. Försvinner stenarna? Okej, nu är stenarna slut. Jag vill faktiskt spara på att sen där jag kan göra en väldigt, väldigt massa damage. Ja, jag vill göra det. Det här gör ont på dem. Jag kan bara attackera just den.
lika bra, men det är ganska stört det också. Okej, jag blir där. Helt sjukt, okej, jag har inte besegrat en pris förut. Men jag pausar inspelningen och ser om jag hinner med ett game till. Så kommer snart. Okej, jag anmälde mig och lät liksom bara... Thrall versus Uther! Det var 5 minuter jag hade gått. I will fight with honor for Doomhammer! Jag vill ta bort den där. Jag måste tyvärr ha bort den. Det är bra för mycket, jag vill ha ett pörjakort. Nej, jag fick X! Ännu sämre. Att jag fortfarande är frosttjock, vilket är helt... Yes! De här är jättebra liksom, bara snabb DPS. Det finns mycket bättre förra ronden, det är ganska fort. You shall not pass. Det där är bara... Jag hatar det här kortet. Jag verkligen hatar det här kortet. För det är så sjukt. Okej, nu är min som två där. Jag kan köra ut den på nästa runda, den här. Lite DPS på bara. I hope you like my invention. Men jag kan vinna den här. Eller jag kan få bort bägge korten på ett drag. Nej, det kan jag inte gå på. Jo, det kan jag. Det är rätt överlägset ifall du drar ut så mycket kort borstat och sönder. Nu måste han döda det, annars kommer han få en bra mycket DPS på till slut. Jag kommer ta en hel del DPS om man inte får döda på det här trycket. What you want? Jag kan döda det. Vad får jag? Åh, jag får det. Okej, det var gött. Taste my steel! Som ni ser, shamans totem. Det är så bra. För när jag fick ut totemet kunde jag bara frosttjocka hans sån där kort, hans tån till död. Och nästa gång kan jag bara liksom bara placea ut massa. Okay. Nu börjar jag faktiskt bli ganska rädd vad jag ska göra. Reporting for duty. Jag tror att det är hela där. Annars hade han gjorde det lite. Oj, jaha. Jaha, okej. Okay. Nu fattar jag vad du gjorde. Get behind me. Taste my steel, very hard. Han får rätt med stryk nu faktiskt, DPS. De här är så hemska för de bara är 1 HP, men de har så bra mycket damage. Jag älskar dem för damage, jag ser. Taz Dingo! Fury, det var synd att jag fick det först nu. Det här var ingen bra. Get behind me. Jag gör ingen damage på den. För jag vill faktiskt behålla den. Jag vill att han ska attackera mig så att jag blir värdelös för honom.
Just det, jag kan bara häxa om någon. Okej, det var lätt. Nu kommer jag på vad jag ska göra nästa rond. I wonder. Så är Wind Fury så jag kan göra bra. Handle it! Lägger upp. We must cleanse the sunwell. Yes! Fortsätt buffa honom! Tack! Tack för att jag buffat honom så mycket. Men ända din turd så jag kan döda dig. I must move quickly. I wonder. Alltså jag blir livrädd liksom när man... Yes! Yes! I am sorry. Såg ni hur äg det där blev i slutet? Ja, men kolla inspelningen. Jag testspelade in förut, den kan inte spela in mycket längre. Men tack för att ni kollat och hejdå.